Hej! Ska du vara kvar eller gå ner? Alltså du kan inte hoppa ner åt det hållet. Det är jättekorkat om du skulle göra det. Idag ska jag googla mig själv. Jävlar. Jag har googlat mig själv sedan jag var väldigt liten. Jag minns första gången jag var inne på www.klara.com för att jag ville se vad som fanns där. Jag minns inte vad som fanns där, men jag minns att vi gick in på sidan. Och jag tror att vi alla googlar oss själva med jämna mellanrum. Kom igen. Jag brukar dock inte googla mig själv så mycket längre. De enda gångerna jag googlar mig själv nu för tiden är typ om man har varit på typ något event eller någon gala och så har de tagit pressbilder och så vill man liksom se om man ser helt okej ut eller om man ser för jävla ut på pressbilden, för att de alternativen finns. Men idag tänkte jag att jag skulle googla mig själv med er. Vilket det är en grej som man aldrig gör ihop med andra människor. Man googlar inte sitt namn när man är med andra. Nu är ju frågan hur vi ska utforma detta. Jag är inne på Google. Ja, men jag säger Klara Henry. Sök. Okej, det här är det som kommer upp om jag googlar mig själv. Nöjesguiden, YouTube, Wikipedia, Veckorvin, det hade min blogg förut. Det var inte så mycket spännande här. Vi går in och kollar på bilder. Okej. Den allra första bilden som kommer upp är ju den här. För att det är min profilbild på YouTube som får ganska mycket träffar. Så det makes sense. Den är ganska gammal. Den är från 2013. Det är 3 år sedan. Herregud! Jag var fan snyggare då. Ja, har vi mera? Den här bilden. Det här är en av bilderna som min kompis Johanna har tagit med mig. Johanna är fotograf och hon har tagit mina pressbilder. Och nu är den väldigt beskuren. Det är en bra bild i övrigt, men jag tycker personligen att jag ser lite galen ut. Och nu har de liksom beskurit ut mitt huvud så att jag ser verkligen galen ut. Det är så mycket tänder också. Det är liksom bara, alltså den här bilden, vi måste, kan vi prata om den här bilden? Den här bilden måste också vara typ så här 3 år gammal. Den togs när Google i Stockholm hade någon form av event. Jag minns inte exakt vad som hände, men där var också typ någon tidning som ville göra en intervju. Jag hade typ sprungit dit, jag var så stressad, jag var ganska svettig. Jag har sport-BH på mig för att jag visste det skulle bli en stressig dag. Åh herregud. Och så ska man bli intervjuad. Det här är en sån bild som används väldigt ofta. Om man typ är med på någonting och de ska bara så här googla upp en bild och smälla upp i bakgrunden, då tar de den här. Och jag vet inte varför. För jag tycker inte att det är en bra bild. Jag ser dessutom ut att vara ungefär 13 år gammal. Men kolla, jag har ju den här också. Jag sparar alla mina såna här gamla akkrediteringsbrickor. Det här är för Musikhjälpen 2015. Och de har valt den bilden! Varför har ni valt den bilden? Det är helt orimligt. Den är gammal. Sluta använda den bilden. Ja, ja, ja. Vad händer om vi så här, om vi så här scrollar ner jättemycket? Där. Vad kommer här? Alltså. Det här är jag till vänster och Louise Nordahl till höger, där Louise Nordahl spelar mig. Jag tycker det är så jävla likt. Kolla på den, alltså det är inte så här, så sett, vi två bredvid varann, inte jättelikt. Men om man bara kollar på Louise, det skulle kunna vara jag från en av mina tidiga vloggar. Jag saknar mitt långa hår, jag saknar mitt röda hår. Åh gud, förlåt. Oh, den där smakade till och med illa. Mm. Vad finns det för alternativ då? Om man kollar liksom vad som står här högst upp, då får man ju 6 alternativ. Det första, så här, mest relevanta alternativet är Klara Henry pojkvän. Let's just make this clear, I don't have a boyfriend. Because I have Bob. She's my girlfriend. Den här bilden kommer upp om man söker på Klara Henry pojkvän. Det här är när jag precis hade klippt mig. Ni vet, för drygt ett år sedan så hade jag väldigt långt hår. Gången jag klippte mig, som sen växte ut att bli detta långa hår, här är den bilden ifrån. Jag tyckte att jag var lite lik Sissela Benn i familjen Hedenhös. I, aj! Kanske, I don't know. Vad finns det mer? Det som folk söker mest på är tydligen Klara Henry bok 2016, frisyr, guldtuben 2015, friidrott. Vi söker på Klara Henry friidrott. Jag har tränat friidrott i typ 7 år. Nej, det kommer inte upp någonting skämmigt, vad härligt. Men det kommer upp gamla bilder. Och jävlar. Okej, okay. Okej, allihopa. Nu ska ni få se en bild. Åh herregud, det här är en gammal bild. Kolla på mig. Det sjuka är att jag har typ lika långt hår där som jag har nu. Förutom att jag har liksom inte riktigt lärt mig det här med att styla håret. Jag minns fan inte när det här är. Det här är i min farfars kök i England. Jag fick ett på Dr. Martens skor i julklapp. Men det var så mycket snö den julen så vi kunde aldrig flyga till England. Så att vi åkte dit på sportlovet istället. Så det här är februari. Jag har precis fått Martensen. Jag tycker de är så coola och snygga. Jag är inte jättevig utan det är min syrra som har tagit på sig skorna och ligger med benen över mina axlar. Det är sånt jag inte borde säga egentligen, eller hur? Fan. Men mitt hår. Kan vi diskutera mitt hår? Herregud, mitt hår! Okej, ska vi prata om mitt hår? Okej, wow. Det är mitt gamla rum i Landvetter. I samma veva när vi var i England så tror jag att jag köpte mig Lunas trollstav. Men mitt hår, alltså vad händer? Lite gullig ändå på något sätt. Nej, jag vet inte. Åh gud, ja! Vänta nu, det här.
Det här vet jag att ni har frågat efter. Ni vet ju att jag har haft tandställning. Jag har i min egen ägo tyvärr inga bilder på hur mina tänder såg ut innan jag fick tandställning. Men däremot så har jag letat efter en bild som jag vet att jag tog typ 2 minuter efter att jag lämnade tandläkarrummet när jag hade fått tandställning. Det här är den bilden. Här har jag precis fått tandställning i över- och underkäke och är inte jättenöjd med livet. Lägg gärna märke till hur jag var slightly emo på den här tiden. Jag har pins på min tröja. Okej, cool, intressant. Har vi något mer kul? Vi skulle kunna söka på ett årtal. När började jag med YouTube? 2012, kör vi. Den här bilden kan vi ta, för den är jag ganska nöjd med faktiskt. Jag hade en period i mitt liv där jag var fett artsy. Alltså jag tog så bra bilder och hade så mycket idéer och typ tog min pappas kamera och gjorde så här snygga grejer av det. Det här är en bild som jag tog till en glasögontävling. Du skulle kort sagt bli glasögonmodell om du vann. Och jag vet att min bild kom typ så här topp 10, vilket jag var mycket stolt över. Det är min mammas gamla briller från 80-talet. Jag skulle aldrig kunna ta en sån här bra bild idag. Det är det som är det värsta. Hej Bob, du får vara med och säga hej då. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon när jag googlar mig själv. Det var en upplevelse som jag inte snart kommer glömma. Tack för att ni har kollat. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då.